Och skulle det så vara att allt är slut emellan oss, hur kan du då förklara att Karlavagnen alltjämt har 7 stjärnor och att nordanvinden alltjämt rycker kottar ur furan och kastar dem i spåret av din fot, och att rosorna du satte doftar som i somras och har nya knoppar, och att igelkotten som dräpte huggormen alltjämt i skymningen kommer till mjölkfatet under stugutrappan, och att din baddräkt låg kvar i ekan.